Hej, jag heter Sanne och jag jobbar som teaterlärare på Örebro kulturskola. Och jag vill hälsa er varmt välkomna till Kulturkvarteret! Det här är en plats för alla, där man ska kunna uppleva och skapa, lära och mötas. Men det ska vara ett särskilt fokus på barn och unga. Och det är ju därför som ni, alla förskoleklassbarn i hela kommunen, ska få komma hit till oss. Så vad säger ni? Ska vi gå in och kika lite? Häng med! Några av er kanske har varit här innan. Men visst är det en vacker foajé. Här på bottenplan finns förutom en stor scen och en restaurang också bibliotekets barnavdelning. Och det är hit ni kommer komma först med era lärare. Ni kommer att ta av er era ytterkläder och så kommer ni mötas upp av två härliga figurer. De är egentligen två pedagoger från kulturskolan, men ni behöver inte säga något till någon. Hur som helst så kommer de här två att möta upp er och ta er på ett äventyr hela förmiddagen. Ett äventyr som kommer börja i biblioteket. Men nu ska jag nog visst hitta en röd tråd. Där är den ju! Ska vi följa efter? Som ni kanske vet så kommer eran dag här på Kulturkvarteret att kretsa kring en bok. Och inte vilken bok som helst, utan den här. Gropen av Emma Adbåge. Och hon har till och med fått pris för den här boken. Ett av de finaste prisen vi har i Sverige. Augustpriset. Men såväl här inne på biblioteket så kommer ni möta våra fantastiska bibliotekarier. Som Lisen här. De kommer lära er hur man hittar på biblioteket, hur man lånar en bok och hur den här återlämningsmaskinen fungerar. Spännande va? Men nu ska vi till fantasin. Både bokstavligt och bildligt. Lokalen heter nämligen så. Fantasin. Men här får vi inte gå in riktigt än. Jag vet nämligen att de här två figurerna förbereder för både sång, dans och teater här inne. Och efter fantasin så är det dags för er att äta ert medhavda mellis. Och kanske sitter ni här då och mumsar en liten stund, precis där vi började. Och nu är det dags för oss att bege oss till Örebro konsthall. Här visas svensk och internationell samtidskonst. Alltså typ ny konst från hela världen. Örebro konsthall vill inspirera, väcka nyfikenhet och fördjupa kunskapen om konst och våran tid för både gammal och ung. Just nu håller de på att hänga en utställning här. Vi får se om de är klara tills ni kommer att hälsa på. Vårt fokus kommer mest att ligga på vårt egna skapande. Ett skapande som är inspirerat av boken Gropen. Och skapandet, det kommer ske här. Med konsthallens egna konstpedagog. Vi börjar närma oss slutet av förskoleklassernas besök här på Kulturkvarteret. Klockan är 11.30 och det vankas medhavd lunch för de som vill äta här på Kulturkvarteret. Men det är inte riktigt slut än, utan ni är varmt välkomna tillbaka till oss vecka 15, direkt efter påsklovet. Då kommer ni få träffa en av Sveriges främsta kammarorkestrar med det passande namnet Svenska Kammarorkestern. Vet ni inte vad en kammarorkester är? Det gör ingenting. Det kommer ni få lära er alldeles strax. Kammarorkestern, de håller nämligen till här på det precis intilliggande konserthuset. Och det är hit ni kommer komma vecka 15. Och då kan jag lova er en underbar konsert med sång, dans och musik. Och var beredda på att få sjunga med. Ska vi gå in och kika lite?
så här ser det ut här inne. Och det är här ni kommer få möta Svenska Kammarorkestern och de där två figurerna igen. Och så kommer ni få sjunga tillsammans med hundratals andra barn och vuxna. Och ni vet Emma Adbåge, hon som hade vunnit pris för sin bok Gropen. Hon har skrivit en sångtext till oss. En riktig disco-hit. Vad tror ni? Visst kan det här bli riktigt bra. Återigen, varmt välkomna till Kulturkvarteret med er klass. Vi ses! Leken.